Dom är iväg. Vi har invändet ett riveri längre utifrån 4 Ave Maria. Galopperar 4 Ave Maria. Vi får då ett riveri till täten, närmast fulla 2 Pinocchio och Sly. Sen följer invändet som tredje stet 2 Innes Fri. Vi har i andra spår 6 Poirorik och fram via tredje spår 7 Poker Kronos. Ett riveri i täten, snett på utsidan följer nu 7 Poker Kronos, rygg på ledaren 2 Pinocchio's Lie, 500 meter på 11,3. Vi har med sen i andra paret utvändigt 6 Poirorik. Vi har invändet som tredje strid Innes Fri, i andra spår följer 9 BBS Florino. I det fjärde paret invändet följer 11 Master Ho, i andra spår 10 Lady Victor. I det femte paret invändet följer sen 12 Gassas Image, i andra spår 5 Skyrocket. Vi har sen 8 Princitus och en avslutande 4 Ave Maria. Mindre än 800 meter till bon nu för ledande till Ribéry går ut på den sista bort i långsidan, följde i andra spår av 7 Poker Kronos. Ryck på ledande följer 2 Pinocchio's Lie. Strax varmning, ett Ribéry i täten, passerar varvet på 12,7. Har nu mindre än 600 meter till mål med 7 Poker Kronos i andra spår. Med som tredjes följer 2 Pinocchio's Lie. Som fjärdest har vi 3 Innes Fri. In i slutsvängen ett Ribéry i täten, 7 Poker Kronos i andra spår, med som tredje häst 2 Pinocchio's Lie. Sen har vi 3 Innes Fri. Vi har de här med 250 meter i mål, ett Ribéry, 7 Poker Kronos. In på upploppet ett Ribéry, det är 7 Poker Kronos. Det är, vi har de här mitt på upploppet i andra spår med övertag 7 Poker Kronos, närmast följda av ett Ribéry. Vi har också 2 Pinocchio's Lie, men det är 7 Poker Kronos som går undan. Vi får in åt mål 7 Poker Kronos, Robert Berg.